Hallå där alla fiskekompisar. Jaha, nu packas det inför en resa igen. Det är ju så jävla kul. Nu ska vi dra iväg på ett väldigt speciellt fiske. Jag har ju hållit på att kämpa för att få tag på. Drömmen har ju alltid varit att få fiska Vindelälvsflödet. Där Vindelälven börjar, Mankeforsens övre del. Och det är... När man packar till en sån här helikopterresa 5 dagar, då kan man liksom inte bara ångra sig. Kanske jag glömde något. Nej då, det går inte det, vet du. Så därför ser det ut så här, vet du. Kolla. Jag har ju alltså lagt upp allting minutiöst. Där är det grejerna, fiskegrejer där. För nu gäller det att packa rätt. Ja, det är ju som ett jävla härke. Ja, ett härke. Men det är ett roligt härke. Så nu ska ni få följa med på en resa upp i Vindelälven. Där jag och mina kompisar Malcolm Lindström och Ole Ebgen Ljungblad, även känd som Harkungen, ska vara med. Harkungen kan ni titta på en annan liten kortfilm på YouTube, så finns det om Harkungen. Han har väl fortfarande största harren i Kradsele, i det här gänget. Jävligt roligt att hålla på och packa, vara så här liksom duktig som jag egentligen inte är. Sortera flugor har jag börjat med. Den här vloggen kommer att hjälpa mig att bli en bättre människa, känner jag. Och jag hoppas att ni hänger med allihopa och tittar på det här. Det finns ju massa annan jävla skit att se på. Det finns ju liksom serier och grejer. Det här borde ju minst lika jävla spännande. Titta på i vinter kan man säga. Kanske kommer upp lite firmerar också, man vet aldrig. Så stay tuned, häng med. Och sen så nästa gång tror jag vi är på väg på resan. Ja, det viktigaste är, nej, fan, jag tittade fel, där ska vi. Det viktigaste när man är på en sån grej, det är ju att man ska förbereda sig. Det har vi pratat om rätt mycket. Vars fan är jag där? Där ska jag titta. Okej, så att nu är vi mellanlandning i stugan i Kradsele. Och det är ett strålande väder helt enkelt. Och nu får ni se hur fantastiska Vindelälven ser ut. Och vi ska ju faktiskt upp till själva flödet. Och det har varit en dröm i hela mitt liv att på något sätt komma upp den här fantastiska älven börjar. Jaha, då står vi på själva startplattan. Och här kommer en man med en platta. Du glömde bärsen, Olle, va? Ja, glömde. Man får lite motion. Ja, så att nu är vi på väg. Och vädret är fantastiskt. Förutsättningarna är grymma. Det ska vara lite vind. Det är strålande solsken. Lite vatten är det. Ska bli jävligt skönt att se det här stället. Och jag har ju drömt om det här. Det här är ju, vad ska vi säga, där Vindelälven börjar. Och jag och Olle här, vi har väl funderat på det här sedan i 20 års tid att få fiska det här. Så det ska bli jävligt mysigt att få komma upp liksom där det börjar. Min älskade Vindelälv börjar. 5 dagar. Ni ska hänga med och kolla. Vad säger ni? Det är helt sjukt alltså. Och vilken resa hit. Jag är ju jävligt rädd på helikoptern, måste jag säga. Riktigt jävla rädd är jag. Så jag satt ju så här med halsgropen hela tiden. Men det gick bra. Överlevde. Och nu ska det basecampa bara. Olle är glad. Malcolm är glad. Alla är glada. Jaha, då har vi landat i detta fantastiska landskap. Och nu fixas det. Nu ska ni få se hur det ser ut. Ja, det är otroligt bra. Här har vi basecampet. Det kan inte vara bättre. Det är liksom det är som en under där, som en mossa bara. Lingon. Ris. Så det behöver knappt ligga underlag. Syn på den där blåa. Det är väl inte så snyggt det där, grabbar. Det förstör ju min film. Här nere har vi någon vindelån. Ska vi sitta och titta här på när fisken vakar. Sen går den ungefär upp här, så på en 600-700 meter längre upp här borta, där kommer Stoikabäcken ner, en annan bäck som vi ska väldigt giftig, säger Malcolm. Så det ska bli jävligt kul. Jag har inte sett någon vaken, lite myggare, men det är otroligt klart vatten, otroligt klart. Nu är det hjärnorna spekulerar här. Ni ser det här. Ja, du gör släppning.
Det gäller att förbereda det här innan regnet kommer och innan det fiskar. För sen börjar man tokfiska. Och då är det inte lika lätt att hålla på med sånt här. Men det ska bli riktigt roligt med den här vloggen också. Där vi någonstans tror vi kommer få fisk. Vi är ju ändå där Vindelälven börjar. Min stora kärlek. Nu börjar basecampa färdigt här. Och vilket vindskydd vi har gjort. Ja. Det är helt otroligt bra. Så har vi själva tältplatsen där. Ja, man gäller att ha det bra, Olle. Vad säger du? Är du nöjd? Ja, jag är otroligt nöjd. Oj, jävlar nu. Oj, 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 oj. Det var lite, dumt. Det här var inte bra. Och på Malcolms stol också. Ja, vad tur du gjorde på Malcolms stol. Femma ute sådär. Ta det lite lugnt nu, Olle. Ja. Hade inte jag druckit ur. Så, okej. Nu är det bara att rigga spön, sen kör vi. Jaha, nu är vi här och vandrar i det fantastiska vattnet. Det är så grunt så jag kan gena över det. Vi har ju stått och tittat på några fiskar. Helt sjukt egentligen. Kanske någonstans runt 1 kilo strax under. Jag spokar den direkt. Men sen när jag går längre bort så ser jag faktiskt en fisk. Eller jag hörde den gå och vaka. Lyckades köra lite så här bakåtkast. Alltså jag kastade bort från älven och så la jag bakåt. Och så ser jag den komma. Och den vita munnen, det är så man ser dem. Och så ser jag den gå upp. Och den går på flugan. Och jag gör mothugg. Men det händer ingenting. Sorry. Så antingen var jag för snabb. Eller så var öringen missade den kanske. Men jag tror att det här kommer bli skitbra. Alltså man kan ju inte klaga på hur det ser ut där. Det är helt surrealistiskt. Här har vi en fin sandbank, lätt att kasta här. Där kommer stojka bäcken ner. Den ska också tydligen vara väldigt bra, så den ska jag försöka gå sen. Men de är lättskrämda, men det häftiga är ju att man kan se fisken innan. Nu är det ju väldigt ljus, så jag tror ju att det kan bli så att man tar en liten siesta. Och sen så blir det att fiska lite mer på kvällen. Inte så mycket bak, men dock några stycken, det kan jag säga. Men ni ser ju själv. Helt magiskt. Känns det bara jag som har gått här någonsin. Inga stigar direkt. Vindelälvsflödet. Jaha, det smäller man på första. Första öringen. Ah, underbart, det här strålande solskenet. Ska vi se om vi sakta ska kunna beacha den här. Ja, men den här är stor alltså. Jag tippar att den ligger på en 7-8 hektar kanske. Nej, den har tagit på min torrfluga. Oj, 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 oj. Härligt. Härligt fiskekompisar. Nu ska vi ta och ta in den här ska vi se. En liten, se om den här tigern vill iväg. Den är rätt slut. Där drar den iväg. Snyggt. Ja. Härligt, tack för att ni var med mig innan lunch. Här nere står grabbarna, lunchen väntar. Jepp! Hoppas Olle bara få någonting också nu. Nej, det var en riktigt bra, den tog på torrflugan. Härlig fight. Klass 4 spöt, ligger i gruset. Ja, det är smällan man får ta, får sälja av den där. Och lilla Hardy Perfect, den fick jobba. Älskar ljudet från den här. Ja, men du, tillbaka till lunchen. Nu kan man ju faktiskt käka med gott samvete. Jag tror det blir tjockpannkaka. Om vi ska ha beef. Jaha, första lunchen. Vad blev det för gott då? Pasta med grädde och gris. Grädde och gris? Ja, men du, är fantastiskt trevligt. Vi tog faktiskt upp en fisk. Vi ska käka den ikväll. Vi har varit i lite fiskar, sett lite fiskar. Nu kommer det lite kyla här. Ska vi äta och sen tror jag det kan bli en liten siesta i alla fall för farbror Johan. Olle då? Ja, det kan nog bli att han släcker ut guldbilen. Ja, men är jävligt hungrig faktiskt. Olle, du måste ju vara enormt hungrig. Jävligt smart där, men de är lite dyra, eller hur? Nästan 100 spänn. Men för fan en max. Den går ju ett sätta. Rätt hyfsad lunchvy. Bortsett från de här två. Så,
Det är väldigt fint. Tittar man bara rakt ut så här, då är det extremt trevligt. Läser bok, läser svälten. De har försökt svälta ut västerbottningarna. Oj vad gott det ska bli med mat nu. Jag borrade hål i den. Du har gjort det. Får titta på det, det var ganska smart. Kolla. Malcolm har uppfunnit. Jag har borrat hål i en plastask alltså. Jättebra. Istället för att ha dem. Snyggt borrat också. Måste. Ja, ett. Jag var inte så noggrann. Det är ett som gick hål. Nu kommer esteten Olle fram, så nu ska kolla om hålen sitter rätt. Alltså. Jag stod bara matar jag bara på. Ja, det kanske inte var så, jag har inga glasögon på. Du såg utan glasögon, då var det snyggt. Det går som en. Nej. Men Malcolm, du är inte ens raka rad. Så nu dissar du Malcolm. Det är på fri hand. Idén var ju bra. Ja. Men jag säger som jag brukar säga till Johan. Gör om rätt. Ja, där är ni. Härligt. Lunch och ett härligt invil. Nu tänker jag ta mig upp till Stoikabäcken som ligger en bit upp här. Jag tror att Olle och Malcolm redan har dragit. Men det var ju kul. Malcolm fick en stor fisk och ni själva fick ju se hur man fick en liten öring. Det var otroligt vacker är de, så det måste jag säga. Hela det här stället är ju helt makalöst måste jag säga. Och jag bara fiskar några timmar, så det ska bli otroligt härligt att vara här de här 5 dagarna. Se om man står ut med sig själv överhuvudtaget. Men det är ju så här kanske man lär känna sig själv. Jag vet inte. Det brukar infinna sig efter ett par dagar. Då infinner det sig något sånt där. Jaha, vad gör jag nu då? Kanske läser bok. Men väldigt schysst. Behövde schysst att sova. Det behövde vi verkligen. Så nu drar vi upp till Stoikabäcken. Får vi se hur den ser ut. Den har vi inte sett den. Nej. Jo, det är ganska vanligt. Fan vad skoj! Men du, helt underbart med 2 som följde. Har du sett det förut? Ja, det är ganska vanligt. Fan vad roligt. Ja, jag följer och försöker hitta mina polare. Det här verkar ju lätt. Det här är ungefär som Aristocats. Det är ju en stor 41 bägge 2. De är extremt små fötter. Ena binglar lite grann, ser du det här? Går omkring till höger där. Och det är ju skönt när man är på ett sånt här ställe, det är inte så många som har gått där, så att helt plötsligt så ser man ju vars ens polare har gått. De försöker smita från mig, tror jag. Det blir de sura. Titta, ser ni vattnet? Hoppas det går att se hur otroligt glasklart det är. Och jag skämde precis en öring som stod precis ut med kanten, typ så här där borta så här. Så när jag gick där drog den iväg lätt över kilot. Så det är lite New Zealand-fiske över det här, känns det som. Strålande kväll, lite vind i vind. Nu ska vi se vart de har tagit vägen. Det är bara att spåra dem. Klockan börjar närma sig 7:30 ungefär. Vad kör du med? Härligt. Där har vi vårt diskreta läger. Jag ser där. Det blåa där, det är ju, syns ju från månen liksom, vindskyddet. Man hör lite små nätta vak. Magiskt ställe. Härligt. Ja, den drog på bra den där. Ja.
Är Karlsson längst ut? Nej. Oj, den här är fin. Ja, det är lite väl varmt i vattnet. Vad tror ni? 16-17 grader. Ja, ah, fint där. Snyggt jobbat, Malcolm! Starkast då! Sista kasterna! Oj. Nappade precis när de skarade brinorna här, så var det lite besviken. Det var skönt att den här hög. Ganska mycket lund hade vi haft. De är otroligt starka och fina. Öring som alltid var det här. Oj. Härliga. Jag brukar säga att det var klass 4, men det är klass 3 brukar jag säga, men det är faktiskt klass 4. Det här är ju som, det här är ju det man kan önska. Ja, men vilket väder, det är ju liksom helt sjukt. Ja. Var det någon som sa bärs? Någon sa bärs. Det gäller bara att ta sig upp för branten där till vår fotbollskupol. Det ser ut som om det är sån här, vad heter det, festival. Ja. Sånt tält där. Nästa gång ska vi ha lite diskretare, tycker du inte det? Ja, vi ska ha en grön på den. Ett mindre. Kallbärs! Fantastiskt. Inte en människa. Fjällen runt omkring. Riktiga. Hon börjar bli lite sugen på tältet nästan. Spöställ. Kaching. Härket. Tjockpannkakan är ju förberedd hemma. Mycket smör, mycket extra mycket ägg. Och Malcolm tyckte det var mycket i de här två påsarna. Vad säger du, Olle? Mycket i de här två påsarna? Han tyckte att det var mycket mat. I de där? Ja. Ja, det vet jag. Jag tycker att det ser ganska lagom ut för tre hungriga. Tog du en lilltub? Mm. Det där är inte som storgasen att man ska gänga bak. Baklänges. Nej, det kunde jag. Det hade jag fått. Däremot tror jag slangen läker, tror jag. Tror det brinner bredvid. Bredvid. Brädan är vid. Bullen? Är det någon som vill ha bullen? Var det det här? Nej, det var inte det här du skulle ha gjort från söd. Jo. Olle, jag anmält mig på en kurs i vinter. Ja. Ja. Då skulle du fråga så här, vilken kurs då? Vilken kurs då? Ja. Klippningen också, Johanna. Nej, men så här tänker jag. Den som kan gissa vilken kurs jag ska gå i vinter bjuder jag på en liten extra
whisky. Vad tror du? Det var kurs. I, ja, men det där är lika sjukt så här. Jag ska knyta mina skor. Då skulle du fråga mig, vilka då? Nej, man ser lite skillnad på det här. Ja, kanske lite. Den här var dålig. Den här klipper inte. Det är ungefär som bensin den där. Du, ja, men tänk dig vilken kurs jag ska gå i vinter som jag kommer på. Alltså en sån här ABF-kurs ska jag gå. Vad tror du att det är? Jag vet inte. Nej, det vet jag att du inte vet. Men du kan ju gissa. Det ska bli lite roligare. Malcolm, nej, det behöver inte vara roligt. Malcolm, vad tror du? Jag tror du ska väva mattor, trasmattor. Trasmattor, ganska bra gissat, Olle. Mm, jag tror det har med säkert med någon, ja, bygga den i en kajak eller någonting. Ja. Nej, det säger så. Fel! Så vi brukar säga. Nej, jag ska gå biodlarkurs. Vill du ha en reaktion? Nej, jag vill bara se ditt ansikte. Jag ska alltså börja odla bin. Och det är därför att jag tycker att det är fantastiskt där med drönarna och de här som blir utslängda ur boet och bara ska para sig med drottningen. Och sen övervintrar de på vintern och bara ger dem bara lite sockerlösning. Övervintrar de på vintern? Ja, man övervintrar på vintern. Men man ger dem lite sockerlösning och så lever de fast i 30 minusgrader och bara dörrar omkring där i sin jäkla kupa. Brian, nu ska vi gå in på nästa ämne. Johan har ju påstående här. När apan börjar äta skaldjur, då blir de människor. Det ska jag vilja ha med. Googla då, på det. Ja, då är det så här att det här är ju få som vet det, men det är vetenskap. Olle kommer att få krypa hem till mig och äta upp sin hatt när han får reda på det. Det är ju faktiskt så, det här vet ju alla. Att det var så att evolutionen gjorde det att när hjärnan växte så abnormt mycket från när vi var apor, så var det så att det var när de mötte havet och började äta skaldjur och fisk. När de fick i sig saltet, det är mitt påstående. Det var då hjärnan växte abnormt och det är det Olle inte tror på. Och det är det du kommer att få på slutet på den här vloggen, så kommer Olle krypa och berätta och ge mig ett saltkar så min hjärna ska bli större. Jo, det. Om jag kommer från västkusten så borde min hjärna vara helt abnormt stor då. Ja, kan det vara så. Men det är inte säkert den funkar så bra ändå. Nej, man kan ha stor hjärna och den funkar inte. Jaha, god morgon. Orutinerat nu så lämnar man ju alla grejer ute. Och så blev det ju frost och minusgrader. Så att, ja, min schyssta handduk som var, klart det var ju 20 plus igår när vi gick och las. Den är ju hyfsat blöt. Frostig. Men solen kommer där, ser ni den? Ser ni Olle där? Ett försök till eld. Även kallas Vildmarks Olle. Han är för jävlig på det här. Nej, det ser jättebra. Det är skönt att komma upp och vakna. Med att då vet man att det är alltid någon som är uppe gärna innan. Vi har kaffe. Och ja. Så här kan det också se ut. Men nu kommer den. The sun. Here comes the sun. Du. Ny dag, nya möjligheter. Diskutera livet här har vi gjort. Har vi löst alla problem. Det är inte många kvar nu. Nej. Morgonstund har guld i mun. Tusen meter vidje. Men det är ju magiskt. Ser vi Stojka bäcken där borta. Ska vi fiska oss ner här. Den rinner ner mot Vindelån sen. De går nästan parallellt med varandra. Här går det ganska bra med video. Här ser man till och med Olle. Annars om det går igen det riktigt höga då är det svårt att se Olle ibland. Men han är snäll. Jag har just passerat lite björnskit. Inte helt färsk men sista två dygnen ska jag säga. Och det känns ju skönt att det är ett tag sedan. Det var tur det var en älg och inte björnen.
Vinden ligger rätt, han har inte märkt oss än. Men vi går väl rätt mot älgen. Är det en kilos? Va? Fin gren, ja. Ja, det är lite svårt det där. Jag tycker att de borde, nästa gång så ska vi inte be att de kapar bort lite vidja här. Ja, trall och ramper, lite handikappanpassat tycker jag. För oss som börjar bli lite äldre. Och som är så gammal och kort. Ja, och så tycker jag det att, vad fan, var är baren? Ja, du är den där borta. Nej, jag sa just det att det är ganska skönt att ha en bra guide med sig, för att det är kul att upptäcka nya grejer, men det är också kul att slippa gå igenom så många fel. Ja, det ser magiskt ut det här. Vad gör du, Olle, nu? Alltså jag tänker, är inte liksom, ska inte flugan som var i vatten? Hittar någon okänd orkidé? Ända sitt slag som fanns. Det fanns bara en. Den drog vi av. Ja, det är bra. Och så är det lite spännande. Guldskallen. Så kanske vi kan göra. Matade faktiskt ut och körde väldigt långt, men det var på hemtag igen. Japp! Nu ska vi ta upp den här rackaren. Kan det vara? Vi har gått långt. Vi har varit uppe i... Vad heter bäcken då? Olle? Jora. Stojkabäcken. Olle, du har haft ett fantastiskt fiske. Ja, det var gått bra. Jag tror att du har fått bäst. Ingen säger riktigt stor. Nej, men det var bra. Har du någon teori vad det beror på? Att Nej. Du har fått mer än alla andra? Det vet jag inte. Faktiskt inte. Det är inte så att du har gått före? Nej, det har jag inte gjort. Kanske någon gång. Hörru, nu ska vi bada. Nu ska vi visa hur man badar i fjällen. För er som inte har gjort det. Först ska vi resa upp läget, för det blev lite vind i vind här. Jaha, det blev inget bad. Det blev för kallt.
Så vad vi gör nu är att vi gör en omgruppering. Vi har ju haft tältet här uppe, men det blåser extremt mycket. Så nu ska vi ge oss på att flytta ner hela lägret, vad det var med om, till dit ner, där vi tänkte bada. Det blir jävligt jobbigt för man måste ju springa upp och ner här hela tiden. Samtidigt så, där är det lä. Så att så får det bli. En lätt omgruppering, inget bad. Men kanske vi badar ner sen istället. Sen ska vi vila för nu är det vinterben som gäller. Nu kommer åskan igen. Gäller att förbereda sig. Jag ser ni vilka färger. Helt magiskt där. Vinden kommer härifrån nu, så då byter vi. Byter basecamp. Oj, oj, oj. Det här är fint. Oj, vad fint du gör, Olle. Är det här som en förrätt till varmrätten? Ja. Du var lite hungrig, Olle. Jag är jättehungrig. Ja. Jag hörde ju på ditt humör att det började skena lite grann. Oj, vad fint. Släpper precis från benen. Det ska vara gelé längst inne. Och det är ju fan med det. Det är perfekt. Ja, det är kanske inte riktigt. Jo, den gelén är okej. Ja. Så gör vi bara. Så då vi en bit där. Mm. Bit där då. Är det, vems öret är det nu då? Alltså öret? Ja. Det här är bara att ta här nu. Mm, det är bara att ta. Vi tar vad älven ger. Ja, fantastiskt. Regnet har slutat. Mm. Jag smakar lite grann där. Innan jag går över. Men ni vet, hungriga vargar jagar bäst då. Man fick in en sten. Ja. Och sen så fick man steka sitt eget kött. Åh, jag har gjort det här mycket på fel. Så... Nej, det har du inte gjort. Men du har talat om det. Du har gjort det uppe på rummen. Ja. I alla fall. Nu har jag gjort det. Nu har du gjort men det. Men du har suttit på en jävla pub med stekhäll. Det är lite annorlunda. En Kina-krog. Ja. Kina-krog. Ja, Docksta-baren och sådär. Jävla skit. Docksta-baren. I alla fall, så hade jag fått 13 rätt på tipset. Och skulle bjuda alla på Vilhelmina. Som satt i, såg tips extra på just den här köttbilen. Det var det dyraste som fanns. Vad fick du då? Notan var exakt samma. Nej, 1300. Det var fem lottade och ändå blev det inte mer pengar. Sen åt jag och Elias det här i Portugal faktiskt. Har du en kniv i västern åt dig? Jo då, jag har en kniv. Nu ska vi se om jag har min... Jo, det är som en fredagsmiddag alltså. Ska det helstekas fläskfilé. Olle, även kallad, vad heter han, inte Ernst, utan vad heter den killen som gör mat, som du tycker att jag är lik? Som du är lik? Ja, du brukar säga det. Charlie Chaplin? Nej. I Moberg. Moberg? Byggt en liten uteugn här, stekhäll. Ligger smöret och puttrar där fint. Du tog och putsa i alla fall. Nej, jag gjorde det. Det är fint, Olle. Nämen. Jo, men det är bra. Så ger vi det där till fjällräven. Nu var ni ju ordentliga. Ja, nu blir ordentliga. Det här tror jag blir riktigt bra alltså. Oj, det bara fräser, hör du. Kan du låta med munnen som det fräser? Oj, vad det fräser. Oj! Nu havererar alltihop här. Stenen sprack. Moberg. Måste vi skölja de här? Jävlar. Vilken jävla smäll. Som Sickan skulle ha sagt. Men det var ännu bättre stekhäll faktiskt. Mm. Jävla bra den blev. Ja, ganska färdig. Nej, men vilken bra. Nu vart den ju, nu vart den tunnare. Ja, vi ska rädda den här då. Ja. Det är bara frågan hur vi ska få bort dem. Har vi inga handskar? Ja, men det fixar vi.
Jag kan bryta fingrarna. Det ser bättre om ni gör det här, tycker jag. Det är snabbt. Den är jättevarm. Nej. Och det är satan. Ja. Den men, är varm. Men tamojen passar inte den. Det är det här. Tungt och satan. Nu ska jag lägga den här på sidan. Den är ju med smöret på. Ska du inte ha kvar den? Jag vill lyfta upp den tunna den där då. Lägg den, börja steka på den istället. Ja, det är klart, den är ju lite... Ta den med smöret och lägg på den nu. Ja, precis. Vi tar den. Fast den är ju bättre från andra hållet nu. Den har klivit sig. Den är ju varmare än den andra också. Mat i fält. Snyggt. Ja, det så där, nu vart den ännu bättre. Jo, men den kommer bli varmare fortare nu genom att den är tunnare. Du ser, nu fräser det ju. Kan vi lägga den andra på? Ja, vi kan dubbel, det blir en kalsone. En skifferkalsone. Jag måste skölja den igen. Igen? Ja, det var jättemycket sand på den. Det blir gott. Va? Ja, men nu fräser det i alla fall. Ja, det är spännande. Det händer i naturen. Jaha, Olle. Hur känns det nu? Nu vill du visa upp något. Nej. Jo, det ville du. Ja, det... Var inte blyg nu. Nej. Utan... Vad har du gjort, Olle? Vad jag har gjort för någonting? Jag steker fläskfilé. Mm. På en solenskin. Stenhäll. Och den sprack ju. Andra halvan ligger här. Ja, den ligger där. Men det var ju mer beräknat för att få en tunnare stekyta. Jag är imponerad att du klöv den. Ja. Hur gjorde du när du klöv den? Tog du, fyllde du elefant i vatten? Nej, vi hade lite... retursopor där som aldrig, då blir det lite värme. Mm. Men du, det ser jättefint. Ja, det gör det. Det ser jävligt bra. Ja, det är jättebra. Nej, men se så enkelt det är. När man är i naturen och ja, ganska händig. Olävgen, fjällräven. Skål. Skål. Det är ju naturligtvis kaffe han dricker. Nu kommer Malcolm och ställer på mig lite mycket. Mycket salt med, men det är bra, det dödar bakterierna. Det där gillar inte alla som tror bara att salt är farligt, men vi vet ju att salt... Ja, precis. Vi vet ju att hjärnan har utvecklats. Ja, det var ju aporna som kom till västkusten och så där fanns ju saltet. Ja. I räkorna. Och för det var ju ja, i räkorna, nej, det var räksalladen som aporna ville äta. Och då blir de människor. Ja. Och så utvecklades ångesten. Ja. Det var ju så vi pratade. Ja, exakt. Ångest och salt är det som har drivit människan framåt. Det är jättebra, Olle. Du har lärt dig så mycket på den här resan. Bon appetit. Rövinsås. Fläskfilé. Mm. Elias lilla pepparkorn. Ja, den här är ju grymt bra. Mm. Och dessutom vilken kock. Och tar man då försiktigt här på grejen. Du slog sönder kameran. Ja, men inte jag hugger. Vad gör den på land? Ja, men den är ju rädd. Ja, vad kul att se det, Olle. Vad vi har längtat till det här. Vindelåsflödet. Men nu är vi här. En sån silverfärgad. Det är bra drag i dem. Du har bara 0-11 tafs på det här spöet. Det här var kul. Ja, det här var men det bra. Innebär det att du är LPX, alltså det är guidelinespön som blir. Ja, det är det som är. Och det kom du på för länge, länge sedan med Micke Lindström. Ja, jättelänge sedan. Du kommer inte ihåg det. Det här är också en sån här silverfärgad. Ja, de är ju blanka några av de här. De större har ju varit extremt mörka. Catch and release. Jo, men det är snyggt. Ja, vad roligt. Men Olle, det blir inte bättre än så. Man lånar spö och man drar på en fisk. Ja. Det blir inte bättre än så, men tack. Du har ju varit en stjärna idag. Ja, idag har det gått bra. Ja, god morgon, god morgon. Oj, så fint.
Nu är det alltså onsdag är det faktiskt. Och vi hade ju ett trevligt kvällsfiske igår. God mat. Fläskfilé på sten. Otroligt trevligt. Vaknar upp till, det har inte varit så kallt i natt. Det var det kanske, vad sa vi, 5 grader kanske. 3. Och nu har vi lite spötestning. Så vi testar olika spön. De står där nere och testar linor och grejer. Trevligt. Tidig frukost var det. Lite mygg. Men idag är det inte lika bra väder. Det blåser. Det är kanske max 10 grader i luften. Och nu ska vi gå nerströms Vindelån. Faktiskt, jag har klätt upp mig lite extra då för att det är ju onsdag. Så det är som lillördag. Så idag blev det väst. Jävligt trevligt faktiskt. Så att nu får ni hänga med nedströms. Och se om vi ska smälla på lite stora fiskar neråt. Ser ju vilket extremt vacker fisk detta är. Bye bye. Jag drar den väg i djupet. Ah, det är ju helt makalöst. Alltså vilken stark fisk. Jag är helt slut i armen. Grabbarna står där nere. Vi har mycket att fiska på. Så fortsätt och häng med. Då ska ni få se vilken otroligt vacker fors. Den tog ungefär där. Hillade den på sig, så drog den dit och så får den över på andra sidan strömmen och så kommer vi tillbaka och sen håller vi på här. Ja, då bär det hemåt till lunch. Hem och hemmen. Ja, det är otroligt vackert alltså. Är du sugen, Olle? Det blir inte bättre än så här. Det kan ju möjligtvis bli så här. Vi ska se. Ja, det där är nästan bättre. Vad får du ljud på? Va? Vad får du ljud på? Vad är ljud på? På telefon. Ja, varför jag har ljud på? Ja. Jag vill höra när jag trycker så jag vet om jag trycker på eller inte. Har inte du ljud på det? Nej. Hur vet du om du har tryckt? Men det ser du. Ja, men jag kanske inte ser det. Tycker du att jag fotar bra? Nej, det tycker jag inte. Nämn ett foto som jag har fotat. Eller som du tycker så här, det där fotot är dåligt. Alltså, du har inte det sinne med komposition. Det har du men inte. Men du har väl aldrig sett mina bilder? Nej, men du har inte gjort det. Ja, men var har du sett dem? Överallt. Överallt? Har du gått igenom min kamera kanske? En garderob. Herregud. Såg du den eller? Oj. Oj, oj, oj! Där är det stor! Det kommer till dig! Akta det! Oj, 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 oj! Snyggt, Marco! Där är det stor! Ja, stor! Bifimfligen! Vad gör Olle?
Va? Linan är runt dig, Olle. Ta inte linan nu, säger jag. Olle, flytta dig! Den kommer inte vilja gå ner. Det går ut. Oj, nu här blir det spännande. Oj! Du får ducka, Olle! Den vill gå ner! Den går ner! Oj, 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 oj! Härligt! Riktig fight! Den här är fin! Såg du den? Var den uppe och vaka först eller? Det var ganska nära land. Ja. Otroligt starka fiskar. Vindelån. Jag tror att den är fel klokad tyvärr. Ja precis, det var därför den tog som en båge. Men den har fastnat i upphängaren också. Boxeras upp baklänges tyvärr, men den gick upp på din fluga. Den krokar i den andra. Väldigt lång öring här. Ja, det var dramatik på hög nivå. Härligt, fiskekompisen. Ja, då blir det bad. Fantastiskt. Malcolm drar på en öring igen kanske. Och jag ska hoppa ner och bada. Så där ja, badade. Och sen är det ju tradition att när det är öringar över kilot då åker bubblan fram. Oj. Den där ja. Var ju 40. Nej, det var inte runt där. Vi ska se. Det var den andra. Den här. Den här var ju 49 och den vägde mellan 1 och 2, 1 och 3. Mm. Men du säger den här är ju fetare än den. Ja, den där är tjock. Mm. Men den här, men var, vikt, den här var, nå, var den här samma vikt. Den här tycker va? Jag ändå var tjock så att ja. Säga. Ja, fräsch känner man sig. Ny fiskekompis, långärmad. Ålesna eller bubbel. Vad dricker vi då? Är det flaska? Oj, fin. Helsponsar även där. Systembolaget har gått in ganska tungt. Ja. Mycket sponsring. Ja. Vad har vi nu glas?
Och jävlar vet du. Satan den där. Där blir det åka av. Där finns det vad som skulle. Ja. Hur var det taket? Annars hade månen fallit ner. Ja, det var den jävla. Det blev nästan hår där uppe. Men jag kunde ha skjutit ut den i vattnet. Jag kunde ha skjutit ut den i vattnet. Tänkte om de fått filmat bara smack. Den hade ju landat ut i vattnet mitt i taket. För fan, kom en jätteöring. Jaha, men då ska vi hitta glas. Äntligen en ordentlig kläckning. Jag borde ju sätta fart på fisken. Magisk kväll. Malcolm smyger som en liten varg. Kan försöka peta ner en fluga där utan att fastna i allt jävla ris. Det är torsdag. Och gråmulet väder, men det är inte stojka bäckenbil. Jag har en liten kringelkrok här. Är det någon öring i hålan? Står i extremt små fickor. Själv ska jag prova att gå ner här. På andra sidan ön. Ta den där kanten. Böjt spö igen! Första kastet, andra kanske. Var det samma fisk tror du? Eller kom den ny? Nej, det var nog förmodligen en annan. Jag tyckte den som gick upp först var mycket större. Ja. Ja, stojka bäcken. Det som gjorde tusen.
stor, så jag ska gå upp lite. Och då tar du in han i bäcken. Ja. Du har ju sanddyner här uppe. Bara inne. Det här är en sån här mörk färg. Du kan bara beacha den här. Ja, vi ska se något. Men det är det jävla riset kanske du ska ta bort. Det kan ju vara lite onödigt. Det där med hård om allt, varför använder man inte det? Ja, det är väl bara lätt ju att bära med den i videt och skiten här. Annars är det naturligtvis en fördel. Oj, vad fint. Mm. Riktigt. Det var en färg. Han ska ner i det där riset. Du har städat för dåligt. Du har städat för dåligt på backen här. Ja, en riktigt fin öring. Om du går upp ström så viker du ner den. Leopardfärgade vackra varelser. Oj, oj, oj. Oh. Yes! Känns bra. Den här är ju riktigt fin. Ja. Fan vad kul man kom. Ja, men du. I salute you. Oj, oj, oj. Fantastiskt. Ja, vilka vackra varelser. Nu går den och ställer sig där vid kanten igen. Fantastiskt. Ja, nu ska jag gå och fylla på lite vatten i pluntan innan Olle kommer. För att man vill ha lite vatten i visken. Sen är det ju ett bra sätt att... Då syns det ju inte, för vi fyller den ju på dagarna när vi går iväg. Hemma då i lite vatten i den, då syns det ju inte lika mycket att man har tagit lite skvätt innan. Så, perfekt. Nu ska Olle på också. Olle, nu ska vi ta en liten stänkare för fisken. Men du, det såg bra vilka herrar ni fick. Nej, herrar hör du. Vilka öringar. Fantastiskt vackert. Ser du hur snyggt? Han klarar precis riset hela tiden. Rutinerad Malcolm. Ni har lunch igen. Pullporken var jättebra. Nu ska vi se vad Farbe gjorde. Ja, nu gjorde du lite tjuvkik med det. Jag såg det. Ja, den drar jag.
svinekött i sörskyddsås. Den var, det hade du första dagen. Vad fick du nu då? Den där var inte här. Och Johan igår, ja. Nej, inte jag. Det var ju lapskojs igår. Jaha, det var bara jag som åt. Stor seger ute. Oxfärden och... Pork sweet och sour. Men den har jag ätit en gång. Den var jättegod. Ja, den åt jag. Vad fick du? Är du nöjd med den? Full fart med ris. Ja, den åt jag första dagen. Ris har jag inte ätit, men det är bra. Ja, du vet, de går uppströms. De är starka. Stocka jag. Öringarna. Oj, oj, oj. Underbart. Oj, vad starkt det är. Ja. Lätt att bli förälskad. När man kommer uppkliven så här. Vilken vy! Vilken dag! Ja, är det patron nu för dig ikväll? Ja, jag riggar spöten ner fall att det blir vak. Med en liten blacknet. Ja. Jag måste ju ha det färdigt. Men inga vardare, ingen väst eller någonting med mig nu. Nu är det bara spöt. Det är kroppkakor som gäller. Och det var gott. Otroligt klart vatten, alltså. Helt surrealistiskt. Okej, drar vi upp efter vindlån. Fantastiskt. Se om ni kan få se lite bak här. Nu har jag väl skämt våra matöringar, våra frukostöringar som går omkring. Har vakat hela morgonen. Jag ska gå och se om det står någon här uppe vid stenarna medan jag väntar in. The guys, polarna. Fantastiskt fredag är det. Vi har en här dag till i detta fantastiska landskap. Den här näst sista, eller senast sista hela dagen vaknar vi upp till det här strålande solskenet. Vädret har ju varit hit och dit, men det här är ju helt sjukt. Helt sjukt. Ja, det var det värsta, kolla. Ja. Är det på gränsen till hagel eller? Men hur stora som helst. Ja, det är jävligt. Det var så där var det ju där första dagen också när vi satt. Vi sa det här, det känns konstigt. Det måste ju vara. Det måste ju vara ett naturfenomen vi får vara med om idag. Ett naturfenomen, regn kallas det. Regn är det. Som piskar upp stämningen för öringen. Ja, det här är bra för öringen. Lunch i regnet. Sträck på det.
Olle går på fel ställe. Går han lite mer neråt nu, då kommer det bli djupare. Man ska inte ropa hej för man har ramlat i bäcken. Fräser det här, det blir tortellini på salami och champinjoner sista kvällen. Oj, jag fräser på bra. Behöver ta mojen. Slänger du hit den, Malcolm? Va? Ta mojen. Genom elden åker jag. Genom mina fingrar. Det där. En liten kastrull. Oj. Har vi den lilla kastrullen? Har vi en större? Tamojen. Är den större än den andra? Ja. Ja, den var fan. Inte mycket, men lite. Var det min som var mindre eller? Nej, det är båda mina. Jaha, hade jag, men varför mina? Hade inte jag någon kastrull också? Kan jag har inte tagit fram den. Jo då, den ligger där bak. Jag ska kunna dra med två kök, men det blir bra det här. Gött. Härligt! Det är sista dagen och vinden har börjat dra igång från alla håll. Ja, vårt fantastiska vindskydd åker iväg. Ja, men det blir väl en bra avslutning det här då. Grabbarna försöker rätta upp det här. Det är väl ett par timmar kvar till helikoptern kommer. Det har varit otroligt roligt att ni hängde med. Ni har fått sett mycket fisk tycker jag. Och det har varit otroligt vilken naturen får 10 poäng, fisket får 8. Men så är det ju alltid att det kan vara så att man inte kommer rätt. Eller som nu, att vi fick en köldknäpp. Fiskekompisen gör ju inga anspråk på att göra bra film som ni ser. Utan vi gör film helt enkelt bara. Så får ni hänga med. Men det finns ju så mycket annan skit att se. Det finns ju jättemycket dåligt att se. Och det här måste vara jättekul att se på vintern. Jaha, då är det slut på det här. Men om du... Roliga. Ja, nu har man så här trevliga vänner som hjälper att packa den. Medan jag står och filmar. Och där från de svarta hemska molnen, jag är lite rädd för att åka, kommer The Chopper. Ja, kolla. Hitta en lite som kan landa med de här stolarna, eller grejerna. Vad sa vi då? Där kommer han. Men nu, bye bye. Häng med på nästa äventyr. Vi vet aldrig vart vi kommer då.